Enligt tysk media den 2 juni arbetar tre före detta tyska stridspiloter som militära utbildare i Kina och enligt uppgift tjänar de citat sexsiffriga årslöner för sina tjänster. Att dela med sig av västerländska flygplan, taktik och strategi. På måndagen lovade den tyska regeringen att omedelbart stoppa sin tidigare flygvapenbesättning från att tillhandahålla utbildning till Kina. Det är det senaste landet att hejda tidigare personal som hjälper Pekings luftstridsambitioner, efter USA, Storbritannien och Australien.